tillbaka pojkar är vi bättre tennis i Kristinehamn än i Båstad för ett par veckor sedan idag mitt i eftertävlingarna. Det kan jag hålla med om. Ja. Det gick mycket bättre här i Kristinehamn än i Båstad. Framförallt för att jag kvalade in och sen så känns formen mycket bättre. Och... Någon speciell anledning till det? Att det känns bättre nu? Nå, lite mer självförtroende kan jag väl säga. Om vi tittar på Kristinehamn då, du kvalar in som sagt och så gör en bra match tycker jag mot Emma Leine. Vad säger du själv? Jag tycker jag spelade det väldigt bra för att hon har varit jätteduktig och jag blev själv lite chockad om att jag kunde ha slagit henne kände jag. Så. Kände du det att det var överraskande tanke? Ja, jag trodde inte att det skulle gå så bra som det gick så. Under matchens gång så kände jag att jag hade absolut chans att vinna över henne. Började komma en känsla också att spela fler såna här matcher, att det är möjligt, att det inte är så farligt kanske att möta de här som ligger rankingmässigt mycket, mycket bättre? Ja, jag tycker det. Det är ju med erfarenhet, ju mer såna här tävlingar man spelar, desto mer lugn blir man och så känner man att de är inte så långt borta som man tror. Nästa uppgift för dig? Ystad? Ja, Ystad blir nästa vecka. Eller den här veckan blir det ju. Och så, ja, så hoppas jag att jag ska kunna spela lika bra där. Kanske spela ännu bättre. Hur ser det ut annars då för din del med tennis, skola och sådana saker? Du är 18 år i år. Ja, jag har fyllt 18. Och jag går inte i skolan. Och inte vill jag fundera på att jag ska börja heller. Utan jag lägger all tid på tennisen. Tankar inför resten av det här året? Ja, det är väl kunna plocka med sig kanske några poäng, förhoppningsvis. Och en ranking. Och så, ja. Jobba därifrån? Ja, precis. Vad säger du om att ha de här tävlingarna på hemmaplan då? Nu provar du då i Båstad här ett par damtävlingar och så kommer då både Kristinehamn och Ystad. Det kommer fler i höst också. Ja, det är klart. Det är lite press är det ju. Man vill ju helst spela bra och visa vad man går för, men... Annars jag tycker om att spela på hemmaplan och man har många kompisar som spelar, man peppar varandra och ja, man har tränarna med sig så jag tycker det är bara kul.